Där här är Sebastian för Maximum Sports och Käftsmällssporten. Här med Anton No Time Larson som möter hemmafavoriten Zoran Milic på Fire Club Rush 11 imorgon kväll. Och eh, återigen, short notice, Du hoppar in, du tar alla möjliga utmaningar. Detta måste vara tredje eller fjärde matchen i rad som du tar på kort notis. Var kommer den här våghalsiga känslan ifrån? För att av alla sporter att ta på kort notis, MMA är inte högst upp på min lista. Ja vad ska jag säga alltså, Jag tycker nog inte, alltså det var så jättekort notis på den här. Men de senaste var tre dagar, eh, fem dagar och 24 timmar. Men eh, jag skulle säga att de två senaste var i, mot jättetuff motstånd. Och sen har jag mött obesegrade förut. Alltså jag tar ju kort matcher, alltså, förut också. I Thailand har jag suttit och vänta så flera timmar ute i typ, i, ja, en ring i djungeln typ på såna har och, sen, ja, in och slåss. Så man veta. Ja, men du möter han. Ja men han är för stor. Ja men då får någon annan ta han eller ja. Så att det är, Men det är roligt att slåss och utmana sig själv. Alltså jag tycker att det är jätteroligt. Och. Men inför den här så ska jag säga att jag, det är nog inte jätte. För mig är det inte en jättekort notis. För att jag, jag skulle gå match femte yeah, mot han, han, han där. Yeah. Och då har jag ändå som lägga i träning och livet runt har passat jättebra. Så jag har träna mycket och få in mycket vila. Så att jag, jag studerar ju så. Det är, man har tid för mycket träning. Och när var det du gick från att vara crazy tie till no time? Det var ju när jag började ta matcher, sen då kallade de mig no time. Mina okay. coacher och mitt team såhär, ja. Det behövs inte så mycket tid. Mm. Så att. Och tidigare, som du säger, du har mött liksom väldigt tufft motstånd, obesegrade fighters och sånt. Typ Bartosz, det är en svår match för vem som helst. Och där var det till och med ditt knä som svek liksom. Högre klass också ska jag säga. Han är ju också ja. högre så. Jag är inte, ens, jag är inte det är en medium storlek flyweight och han är någon en här ganska satt äh, bantenviktare Så, men det Ja men en väldigt, väldigt bra poäng Nu möter du en kille som jag känner stilmässigt är lite mer i din smak på något sätt En kille som inte, inte nödvändigtvis vill, en kille som är villig att ta risker Man har ju sett det tidigare När du kollar på din stil mot honom, eller mot hans stil, vad, vad, vad känner du spontant? Ja, alltså jag vet inte. Han är striker, men han kommer att dyka, som alla andra gör mot mig. Alltså han kommer känna det när jag träffar honom. För Jag har droppat killar i tredje rond, alltså, i min, i min klass, när jag har stått och så länge. Så att jag har inte sett han droppa någon i tredje rond, när man är trött i armarna och sånt. Men jag vet att han kommer att dyka när han blir träffad. Men han är duktig. Alltså, de, han, han ser mig som ett offer. Han tror att jag är inte förberedd, men det ska han få se imorgon. Ja, jag gillar det, jag gillar det. Och jag är säker på att du såg hans förra match mot Joni Thoma, Du vann ju typ årets, årets svenska match förra året. Är det vad du förväntade dig här också? Ja, vi är redo för vad, vad som än händer. Är, vi får anpassa mig eftersom matchen formar sig. Vad, vad han ger mig för luckor och gärna att jag inte göra misstag och sådär. Och Få lyssna på mina coacher och de vet vad som ska göras. Vi, vi har jobbat på en hel del saker som vi ser han har luckor i också. Sen får man anpassa sig efter vad som, tre ronder. Det hade varit jätteroligt att få, jag gillar ju tiden Så, men ett avslut är aldrig fel heller. Helt rätt, helt rätt. Det var fansen alltid önskar. Han är ju en populär kille här i Västerås, definitivt hemmafavorit. Han drar mycket publik och sådana saker, och du var ju inte hans först tilltänkta motståndare. Det låter lite grann, tror du han ser förbi dig lite grann, eller underskattar dig? Ja, jag skulle säga att hela galan gör det. Men de får göra det. Jag tänker att de, de ska ge honom någon annan, någon 0-1. Mm. Alltså, hur mycket matcher har han? Jag kanske har några förluster, men jag har mött jättebra. Om han hade haft, mött samma kaliber som jag gjort, då hade han också varit... Alltså, då, då hade inte han inte varit så hypad som han är nu. Då hade han haft lika många förluster som jag. Mm. Jag har mött mycket bättre killar än han. Folk som har slått i Rising, topprankade i Afrika på kort tid, så, och besegrade fighters två gånger. Så. Ja, men helt rätt, helt rätt. Jag tror att många kanske underskattar den erfarenheten du har fått där. Hur mycket tror du det kommer spela roll, just att du har tagit de här högriskmatcherna, där det var alla oddsen emot dig? Ja, det har det inte gett bra utdelning. Jag har haft några förluster, så att jag vet inte. Men det... Att jag, jag vet inte, jag vet att jag var gå in och köra. Men nu, har, nu, nu ska jag säga, jag är, jag är bra förberedd den här gången. så att, det, jag, i Vissa fall vissa matcher ska jag kanske inte ha i. Men man lär sig, man gör misstag i livet liv då får man dö. Man får bara ta upp på hästen igen och köra så att, Men det här är inte för evigt heller, MMA är inte för evigt Så man har några matcher kvar och sen får man se vad som händer Om det blir bare knuckle eller någonting kanske någonting. <laughs> Oj, det är där pengarna finns och, och vi har ju sett, det verkar finnas pengar att tjäna i bare-knuckle De signar stora namn, Mike Perry, Chad Mendes och så vidare är det väl, så är det ambitionen? Är det sådär slutmålet i karriären för dig? Nej, det ska, vara, ja. det ska vara roligt att prova. Jag ska säga att det passar bra stilen också. Men jag vet inte ens om de har i min viklass, så ingen aning, men... Jag tror det, men jag ja. Du kanske får gå upp en viklass i så fall. <laughs> ja, pulka <villka> på mig. <laughs> ja. Nej, men vet, ja, det ska vara häftigt att prova någon gång. Alltså som sagt, fighting är inte för evigt, det är inte för någon. Så, det ska vara roligt att prova det innan man är, innan man är klar. Okej, okay. ja men där ser man, en man med ambitioner, och det har vi sett utdelning, eh, vi har sett dig ge utdelning många, många gånger. För att avrunda då, vad är ditt budskap till fansen? Vad kan de förvänta sig imorgon när du möter hemmafavoriten Zoran Milic? Ja men det kommer bli en bra match. Eh, det kommer vara underhållning. Det, det kan jag lova dig. Ja, jag håller med. Stillmässigt så är det som, det sitter som handen i handsken. Om ni inte, tro på det nu så kommer ni säkerligen tro på det när galan väl är slut. Så missa absolut inte när Anton No Time Larsson möter Zoran Milic imorgon på Fight Club Rush 11. Tack så mycket och lycka till. Tack så mycket.